Ja, det vi har definitivt kommit till ett feriested, men det är väl ingen vi är väl på ingen ferie. Nej, vi är här för att spela en viktig match, så det blir ingen ferie för oss inte. Väldigt viktig match som du säger. Vilket press föler man inför en sån kamp? Nej, men det är inte någon mer press än någon annan match egentligen. Utan vi vet att vi måste ut och göra ett bra jobb. Gör vi inte det så kommer vi inte vinna matchen imorgon heller. Vad har fortalt ni den kampen som vi spelat för uke sedan mot de gutarna här? Nej, men det är, de kan spela fotboll. Nu förra matchen så försvarade de 11 man. Imorgon så kommer de säkert komma lite mer framåt och det kommer öppna sig lite mer för oss. Jag tror att vi har en bra chans att gå vidare imorgon. Jag ser det sista kampen att det kan ju bli lite tillknytt. Vi leder 2-0, så får vi en emot och så ser vi att hela laget blir lite sån shaky. Vad kommer det av det här tror du? Nej, jag vet inte. Det har väl symboliserat hela året egentligen, förra matchen. Jag tror och hoppas att vi ska ta oss ur det och inte behöva bli rädda. Utan vi har inget att vara rädda för, utan det är bara ut och köra. Och vi vet att vi kan spela bra fotboll i våra bästa stunder och det gäller att vara på den nivån så mycket som möjligt. Så jag snackade en del om att det är väldigt varmt här vi är. Vad tänker du om det? Ja, vi vet att det kommer bli varmt, men vi har inte haft någon sommar i år, så jag tycker att det ska bli rätt så skönt ändå. Så det gäller att dricka mycket vatten och sådana, alltså alla vet vad som krävs liksom. Det är inget som ska påverka för mycket. Okej, får gå och dricka lite och så får gå och ta ett bad. Tack.